Vi tycker att det är bra om man har lite koll på könssjukdomar och hur de överförs. Det är för att man lättare ska kunna ta bra beslut om sin egen sexuella hälsa. Vi kommer nu att prata om HIV, syfilis, hepatit B och hepatit C. Alla de här infektionerna överförs inte lätt mellan kvinnor eller fittbärare som har sex med andra kvinnor och fittbärare. Men det kan ju ändå vara lite bra att ha lite koll på de här. Hur överförs de här sjukdomarna då? Dessa könssjukdomar finns främst i och överförs främst via blodet. Men de kan också överföras via olika kroppsvätskor som till exempel sperma. Det överförs när det kommer i kontakt med en slemhinna. Det kan överföras via analsex, vaginalsex eller oralsex. Eftersom det överförs via blod så kan man ju också få de här infektionerna om man delar nålar. Till exempel om man injicerar narkotika. Det vanligaste är att man inte får några symptom alls. Syfilis kan ge ett sår vid eller i närheten av de slemhinnor som har varit involverade i sex, som sen försvinner. Senare kan det komma symptom som utslag på delar eller hela kroppen. Hepatiter, ja, då kan man bli lite trött, man kan få ont i kroppen. Men alla de här tre kan också vara helt utan symptom. Och då är det bara testning som ser om man har det eller inte. Enklaste sättet att skydda sig mot hiv, syfilis, hepatit B och C är att använda kondom vid anala och vaginala samlag. En annan sak som är viktig, det är också att aldrig dela injektionsnålar med någon annan om man använder narkotika via sprutor. Det är också bra att skippa det där med att slicka fitta när någon har mens. Eller när man har använt sexleksaker eller fistat någon eller sådär. Om man inte är säker på att den personen inte bär på någon av de här infektionerna. Det kan vara bra att få in en bra testningsrutin om man har sex med olika partners. Och att hitta en mottagning som man trivs med. Om man ska testa sig för de här sjukdomarna, då är det ofta blodprov som gäller. Då är det ett stick i armvecket när man tar lite blod som testas. Det finns också snabbtest med ett litet stick i fingret för både HIV och syfilis. Eftersom hiv, syfilis och hepatit B och C går under smittskyddslagen så är det gratis att testa sig. Du har alltid rätt att testa dig om du har varit med om en överföringsrisk eller om du helt enkelt vill testa dig. Hur ofta du ska testa dig, det får du själv fundera på. Vissa testar sig efter varje ny partner, andra testar sig var 6:e månad eller en gång om året. Det viktiga är att du hittar en testningsfrekvens som passar dig och ditt sexliv. Är du under 23 år, ja, då kan du med fördel gå till din ungdomsmottagning. Är du över 23 år så kan du gå till din barnmorskemottagning eller till olika testmottagningar som brukar finnas på de flesta större orter. Om du skulle testa positivt på någon av de här sjukdomarna så är också behandlingen gratis. För hiv finns det bromsmediciner som man tar dagligen livet ut och som håller viruset på omätbara nivåer. Fördelen är också att om man bär på HIV och har de här bromsmedicinerna så kan man aldrig överföra det till någon annan heller. För syfilis finns det antibiotika och för hepatit C finns det en effektiv behandling som tar några veckor. Hepatit B, det försvinner ofta av sig själv. Men man kan också vaccinera sig mot hepatit B.